Jo, det är en kveita. Här kommer en kveita. Ja, den är fin. Vänta, vi ska se här vilken vi ska ha. Jag tror vi tar fjolan. Ja, den är skaplig lite där. Ja, då. Akta kameran där. Så. Oja, oja, oja. Och en jättefin kveita. In med tafsen. Var beredd om man sticker. Jag missade, det var inte det. Jag vet, den ligger inte bra. Var beredd med sig. Han varit inte så glad där. Nej, jag var aldrig på den med kroken. Men... Nej. Där vart han inte så glad. Inte annars heller. Det är rätt så fint. Ingen gnäller. 25-30 är den på ungefär. Titta bra så att det ska gå vägen det här. Han tog inte 100 meter direkt. Jag tror att den dumma teser. Att den hoppar på eller? Ja, jag ser den här nere. Kommer liksom rakt upp. Jävla siktdjup. Ja, det är helt makalöst. Nu tar du nästa krok och så är du med. Jag har fått lite... Hinkarna bort då. Hinkarna. Kommer den här igen? Nu kommer den igen. Nu släpper vi in den här. Ta in lite, Anders, ta in dina. Ta in dina. Hela tiden spänn. Såja! Grattis Anders! Lite revansch. Härligt, härligt, underbart.